en vattenläcka på en 400-ledning, en matarledning till tornet. Den har gått läck, ganska så kraftig läcka som ni ser bakom oss som för småningom. Den är avstängd nu? Helt avstängd, den här norrån. Vad innebär det för vattentillförseln till Helsingborg? Eftersom vi har en vattenledning till avstängd så blir det problem. För det blir, vi kan, blir för lite vatten som kommer upp till tornet. Från Örbyverket in till Helsingborg går det 4 vattenledningar i vanliga fall. En har nu sprungit läck, en är på reparation. Vi har 2 stycken kvar, det räcker inte eller? Nej, 2 om 2 räcker inte, men vi får en gång den 3:e ikväll eller imorgon. För att vi ska fälla in en terrarens avis och sånt på den. Vad innebär detta för helsingborgarna och höganäsarnas vattenförbrukning? Att de måste hålla igen så mycket de kan. För man tar uttrycket på natten för att kunna hålla det under dagen. För att annars så, ja, 3 ledningar håller med 2, det fungerar inte med 2. När hände det här brottet? 3:30 natt. Det innebär sämsta tänkbara tid? Sämsta tänkbara och sämsta tänkbara plats också. Vad är det som är dåligt med platsen? Ja, det är rån och så vet inte om det går sönder under rån eller om det är på senom. För är det under rån så är det ett stort problem. Det innebär dämma upp rån på något sätt? Eller? Ja, det är ju skissrar under, men det är, man ska dra ut alla ledningar så in med de nya. Det tar ju lång tid. Finns det någon tidsplan i detta tidiga läge? Ingen aning, vet inte.